Hej och välkommen till Ekonominyheter september 24 del 4 Rättsfall. Här ska vi ta upp allmänintressanta rättsfall som har betydelse för företagandet. Den här gången har jag med ett urval från hovrätterna och Högsta förvaltningsdomstolen. Vi börjar med de allmänna domstolarna. Jag har ingenting som är relevant från Högsta domstolen den här gången. Men däremot så från hovrätterna så har vi ett mål om bokföringsbrott och skattebrott som jag vill berätta om. Det är lite speciell inriktning därför att man har redan konstaterat i det här fallet att en person har begått bokföringsbrott och skattebrott. Men Frågan är ju då hur man ska väga samman de olika påföljderna. Påverkar helt enkelt ett näringsförbud vilken påföljd man kan sedan få för bokföringsbrottet och skattebrottet. Det är det som hovrätten har prövat i det här fallet. Vad som hade hänt var att företrädaren för ett aktiebolag lät bli 2021 och 2022 att bokföra affärshändelserna löpande. Och där har vi bokföringsbrottet. Bland annat så fattades löner på nästan 750 000 kronor. Och det dubbla då, kundlikvider, en och en halv miljon. det var inte bokförda. Och dessutom så hade den här företrädaren inte sparat räkenskapsinformationen på ett betryggande sätt, alltså brott mot arkiveringsreglerna också. Och skattebrottet, det bestod i att företrädaren hade lämnat felaktiga uppgifter i skattedeklarationer för 2021. Tingsrätten kom fram till ett års fängelse och tre års näringsförbud. Grundat på att man ansåg att det var skattebrott och grovt bokföringsbrott. Och att graderingen blev grovt bokföringsbrott det beror på att i domstolens ögon så hade de här bristerna gällt mycket betydande belopp. Det som du såg lite högre upp här, alltså 749 000 i löner, en, och en halv miljon i kundlikvider. Det vi ser i media när det handlar om ekonomisk brottslighet hamnar ju ofta om hundratals miljoner eller till och med miljarder kronor. Det som är viktigt att se här, det är att gränsen för vad som är mycket betydande belopp och som kan föranleda att ett bokföringsbrott graderas som grovt, den allvarligaste graden. Den gränsen går väldigt lågt. Företrädaren argumenterade för att han anlitade en annan person för bokföringen och som deklarationsombud. Det är ju ganska vanligt att man gör. Själv så hade han drabbats av sjukdom under den här perioden som de här bristerna inträffade och därför yrkade han på att bokföringsbrottet skulle mildras till ringa bokföringsbrott istället för grovt. Hovrätten dömde dock till sju månaders fängelse. Man mildrade alltså straffet från ett år till sju månader. Vilket ändå är kännbart när man ändå behöver krypa in här och tre års näringsförbud. Och då har vi fortfarande kvar rubriceringarna skattebrott och grovt bokföringsbrott. Det mildrades alltså inte till ringa bokföringsbrott. Straffvärdet, att det överhuvudtaget bedömdes lägre i hovrätten än i tingsrätten, det beror på att hovrätten tog hänsyn till att den här företrädaren hade ju också dömts till näringsförbud. Hovrätten trodde på företrädaren, ifrågasatte inte att han hade anlitat en annan person och själv drabbats av sjukdom. Men hovrätten poängterade att som företrädare för bolaget så hade han varit ansvarig för att uppfylla bokföringsskyldigheten i bolaget och redovisa bolagets skatter och avgifter. Det här återkommer gång på gång i olika mål om bokföringsbrott. så att, eh, det är också Tankeväckande att i princip inga argument hjälper när man försöker att förklara varför de här bristerna uppstod. Man har en skyldighet som företrädare att se till att det inte blir några brister. Det är hårt och högt ställda krav på företrädare i företag. Och det här är ju viktigt att poängtera för den som kanske tror att diverse mindre brister inte är så farliga. Det kan vara tillräckligt för att det ska bli riktigt otrevligt. I förvaltningsdomstolarna, om vi går över till skattesidan, så har vi ett antal momsfrågor den här gången att diskutera om. Den första handlar om trav, någonting som kommer upp då och då i bland annat Högsta förvaltningsdomstolen, Skatterättsnämnden. Och här ställdes frågan, är det verkligen ekonomisk verksamhet? Att delta i travtävlingar mot garanterade prispengar. Uttrycket ekonomisk verksamhet är viktigt därför att det är det som avgör om man ska betraktas som att man ska driva en momspliktig verksamhet eller inte. Om man inte bedriver ekonomisk verksamhet ur momslagens synpunkt så kan man inte bli momsregistrerad och då får man till exempel inte tillbaka ingående moms för utgifterna. I det här fallet så hade tränaren varit registrerad till moms tidigare för tävlingsverksamhet med travhästar sedan 1995. Ganska länge alltså. För det här målet det föll 2024, i september. Det är alldeles nyligen. Och han är han licensierad tränare hos Svensk travsport, vilket är ett argument för att det här är yrkesmässigt, tränar kontinuerligt 3-4 hästar, tävlar 50-60 gånger om året och drar in garanterade prispengar 500 kronor per lopp. Det är en ersättning då som man får oberoende av hur man placerar sig i loppet. och Dessutom rörliga prispengar som beror på placeringen, 2 400 000 om året. Skatteverket avregistrerade den här tränaren 2022, det är sju år efter starten, och ansåg då att ställa upp i tävlingar mot garanterade prispengar, det tyckte Skatteverket inte är en ekonomisk verksamhet. Man grundade det på att det är begränsat möjligheter att anta när det gäller att ställa upp i lopp där man får den här garanterade ersättningen, garanterade prispengarna. Det är bara ett begränsat antal lopp och då blir det inte särskilt mycket pengar heller. Skatterättsnämnden kom fram till att den här tränaren bedriver visst ekonomisk verksamhet i motsats till Skatteverkets åsikt och det är ju då i momsrättslig mening, i förhandsbeskedet. EU-domstolen har i ett fall och Högsta förvaltningsdomstolen i ett följdärende kommit fram till att garanterade prispengar är momspliktiga. Alltså hänger de ihop med en ekonomisk verksamhet, annars hade de inte varit momspliktiga. Däremot är de rörliga prispengarna momsfria. Och Jag har inte sett argumentationen bakom det här i det här sammanhanget men det här är ju en viktig skillnad att hålla reda på. HFD, Högsta förvaltningsdomstolen, kommer fram till, liksom Skatterättsnämnden, att den här tränaren bedriver viss ekonomisk verksamhet och hon är en beskattningsbar person i och med det. Det här är ju momstermer för att man ska ingå i momssystemet. HFD fastställde förhandsbeskedet och konstaterade då att tränaren har bedrivit verksamheten under en lång tid. Hästarna används bara i verksamheten, alltså inte för privata ändamål. Och med momstermer så kan man då konstatera att hon har använt materiella tillgångar i syfte att fortlöpande vinna intäkter av dem och då blir det momspliktig verksamhet. Min parentes här, eller immateriella, är till för att även om man använder immateriella tillgångar på samma sätt i syfte att fortlöpande vinna intäkter av dem så blir det momspliktigt. Men hästarna var ju i högsta grad materiella. Skatteverket hade ansett då att tränarens tävlingsverksamhet syftade till att vinna rörliga prispengar och då var de här garanterade prispengarna bara en sidoeffekt. Och då var det inte någon ekonomisk verksamhet ur momssynpunkt. Men HFD kom fram till, och det är ju det som gäller, att en stor del av tränarens intäkter är rörliga prispengar som är momsfria. Det ska inte påverka om hon bedriver ekonomisk verksamhet när hon deltar mot garanterade prispengar, den mindre delen, men som är momspliktig. Alltså ekonomisk verksamhet, alltså momsplikt. Jag lyfter fram det här rättsfallet eftersom just hästar förekommer relativt ofta i skattedomstolarna av olika skäl och därför är det här principiellt viktigt. Jag har också sett frågeställningar i sociala medier om samma sak här gäller för galopp till exempel. Men det framgår ju inte av det här rättsfallet. Det här rättsfallet gäller trav, ingenting annat. Om det blir samma utfall i galopp, det är antingen får man driva fram ett nytt rättsfall eller så får man göra sin egen tolkning. Men det kan vi inte uttala som kategoriskt utifrån det här rättsfallet. Sen har vi ett annat momsfall som handlar om blandad verksamhet, alltså ett företag som driver Delvis momspliktig, delvis momsfri verksamhet. Det är inte alltför ovanligt. Och Här var frågan, har bolaget rätt att fördela den ingående momsen mellan momspliktig och momsfri verksamhet enligt vad som kallas för omsättningsbaserad metod? Uh, och Då ville man ju följa momsdirektivet därför att den svenska momslagen nämner inte den här fördelningsmetoden. Det är så att om du har en utgift i ett företag med blandad verksamhet och utgiften är gemensam för hela företaget, då måste du fördela momsen för att få fram hur mycket som är avdragsgillt av momsen. Det var det frågan gällde. I det här fallet var det BMW som bedriver blandad verksamhet, momspliktig försäljning av fordon och momspliktig leasing av fordon. Men de bedrev också momsfri finansieringsverksamhet. Och BMW fördelade den ingående momsen avdraget enligt den omsättningsbaserade metoden under 2015 och 2016. Det är en skrämmande eftersläpning på de här målen. Men det betyder ju då att i proportion till försäljningen som var momspliktig och försäljningen som var momsfri så fördelade man också avdraget för ingående moms. Den enklaste metoden i mina ögon och också den, en av de vanligaste skulle jag bedöma det som. Skatteverket höll inte med. De reducerade momsavdraget och påförde skattetillägg därför att de godkände inte att man använde den omsättningsbaserade metoden. Bolaget överklagade och yrkade att de skulle få tillämpa omsättningsbaserad metod, enligt, inte enligt svensk momslag, för där står det inte, utan som en direkt tillämpning av momsdirektivet inom EU, artikel 174. Förvaltningsrätten, kammarrätten, avslog BMVs överklaganden, men HFD, Högsta förvaltningsdomstolen, ansåg att bolaget har rätt att tillämpa direktivets omsättningsbaserade metod. Och det baserade man på ett eget annat beslut, HFD referensmål 45 2023, Volkswagenmålet, som var samma typ av diskussion, samma utgång. Och Det målet det hade man då fått innan BMW kom upp i högsta förvaltningsomstolen Men eh, Volkswagen-målet avgjordes efter det att HFD hade fått överklagandet men innan man fällde avgörandet i BMW-målet. Annars hade man inte tagit upp BMW-målet eftersom sakfrågan redan var avgjord. Men det här har ju också lett till självklart att Skatteverket har ju fått ändra uppfattning eftersom eh, man har fått motstånd i ett par mål nu i Högsta förvaltningsomstolen då är den saken inte mycket att diskutera längre. Däremot så har företag fått nekade momsavdrag enligt omsättningsbaserad metod i avgöranden i kammarrätterna. Men då beror det på andra saker, nämligen att man inte har kunnat presentera tillräckligt bra utredningar för fördelningen. Och då har det blivit en annan metod. Men, Direktivet, momsdirektivet säger att vi kan betrakta omsättningsbaserad metod som en huvudregel, men inte den enda regeln. Så till exempel en del fastighetsägare tycker att, eller anser att de har räknat på det, att en ytbaserad fördelning är förmånligare. Alltså uthyrd yta med moms och utan moms. Och då får man ju använda den metoden istället. och Det gör de i en del fall. Man kan alltså räkna på vilken metod är bäst för mig. Och Det är inte bara de här två metoderna som är aktuella, det finns andra metoder också. Jag har skrivit om det här på dels ekonomibloggen, consultjourney.com, och dels redovisningshuset.se som du ser i de fyra sista punkterna längst ner, om du vill läsa mer om detta. Sen har vi inget mål från Högsta förvaltningsdomstolen utan nu handlar det om HFD istället och följsamheten hos Skatteverket. Två personer, Maria Turesson och Erik Blomkvist har skrivit i Svensk Skattetidning en artikel om avgörandena i HFD och Skatteverkets följsamhet eller brist på följsamhet i sin rättsliga vägledning just när det gäller momsfall. Så att eh, de här två författarna har gjort en kartläggning av avgöranden om moms i HFD under perioden 1 januari 2019 till 17 maj 2022. Det var väl helt enkelt då man bröt för att sätta sig och skriva den här rapporten. Och eh, Det här jobbet gjorde man på uppdrag av Svensk Näringsliv Och rapporterade eh, som hade ett uppdraget till Unum Tax och där fanns de här två personerna hos Unum Tax. Kartläggningen eh, handlade om hur Skatteverket sen har hanterat de här domarna från HFD i sina rättsliga vägledningar. Man fick fram 51 avgöranden från HFD, alltså domar, beslut. Och av dem eh, så var 18 mål överklaganden från kammarrätterna. Över hälften av de här målen ändrades, vilket författarna tyckte var tankeväckande, att så många mål i kammarrätterna blir ändrade i HFD. Och sen fick man fram 33 förhandsbesked från Skatterättsnämnden. Där var det annorlunda. Det var mindre än vart fjärde förhandsbesked som blev ändrat. Utgångspunkten för författarna och för alla oss andra också ska jag väl säga det att Skatteverket ska de har som uppdrag att upprätthålla en enhetlig rättstillämpning, alltså att det inte blir olika från fall till fall genom sin information på rättslig vägledning som är en avdelning på deras gigantiska hemsida. Författarna anser att Skatteverket hanterar den här uppgiften mycket väl i många fall, men inte i samtliga fall. Skatteverket har förbättringspotential som de uttrycker det. Ibland så saknas det till exempel information om pågående processer och det borde finnas, föreslår författarna i aktuella frågor. Eftersom det kan påverka en pågående diskussion med andra företag och Skatteverket. Det är inte självklart vad som gäller. Men man ser ibland att det saknas helt. Och sen har vi det allmänna ombudet hos Skatteverket som borde användas mer för att få fram domar ifrån Högsta förvaltningsdomstolen via Skatterättsnämnden. Sen har man kartlagt ett antal avgöranden tidigare från kammarrätterna. Det gjorde man då på uppdrag av Svalner och Svensk Näringsliv. Och det har, där har vi en rapport, Skatteverkets förhållningssätt till kammarrättspraxis på momsområdet. Som utmynnade i att Skatteverkets rättsliga vägledning följer inte fullt ut objektivitetsprincipen att vara objektiva utan Skatteverket intar ibland en partsställning. Och det kan vi väl lugnt säga när vi har sett ett antal olika rättsfall i skattedomstolarna, att det är på det sättet, tyvärr. Så att jag kan bara hålla med. Men det är en intressant sammanställning om du har möjlighet och tillgång till Svensk Skattetidning att studera närmare. Kammarrätterna har vi ingenting från den här gången i del 4. Och Skatterättsnämnden, där prioriterar jag att ta upp förhandsbesked i den mån de överklagas efter det att HFD har fattat sitt beslut. Tack för att du har tittat och lyssnat på del 4 om aktuella rättsfall. Välkommen tillbaka till delarna 1, 2 och 3 av Ekonominyheter.